Programmering. Det finns runt oss hela tiden utan att vi tänker på det. Men vad är egentligen programmering? Och varför ska jag behöva lära mig grunderna i det? Hör man ordet så tänker man kanske på en massa ettor och nollor som tillsammans ska bilda någonting. Och ja, det stämmer. Men det är så mycket mer än så. Programmering innebär att man skriver instruktioner, vilket kallas att man kodar. Och när vi kodar så talar vi om för datorn hur den ska lösa ett problem. Det är som att lära sig ett nytt språk, eller egentligen flera språk. Språken du måste kunna för att kommunicera med en dator. Och i grunden består datorns språk av på och av, ett och noll. Lite förenklat kan man säga att en viss kombination av ettor och nollor blir som en bokstav och flera kombinationer blir ord. Men okej, om inte jag är sugen på att programmera till exempel en robot just nu, varför ska då jag behöva lära mig grunderna i programmering? Tänk bara på hur mycket du använder internet i ditt liv. Du behöver kunna grunderna i programmering för att förstå hur plattformarna du är inne på fungerar. Som Snapchat, Facebook, YouTube, det styrs av algoritmer. Om du googlar fram ett par sneakers som du vill köpa, snart får du också reklam på exakt de skorna på Facebook, eftersom någon programmerat att det ska bli så. Algoritmerna påverkar också vilka videor du ser i ditt flöde på Facebook, och det räknas ut utifrån sånt du gillar, klipp du ser på YouTube, eller musik du lyssnar på. På så sätt inverkar programmering på vilken bild du får av omvärlden. Alltså är programmering viktigt för att vi ska förstå världen vi lever i. Att du förstår grunderna i programmering är som ett digitalt självförsvar. Ta till exempel Snapstreaks. Blir du stressad när du börjar se timglaset? Och vad gör vi när vi ser det? Jo, vi loggar in oftare för att se om vår kompis har svarat än. Där är det någon som medvetet har programmerat så för att vi ska bli beroende och fortsätta logga in på just den plattformen. Och när du laddar upp en bild på Instagram, vi tror kanske att den bild som ligger högst upp i flödet är den senaste publicerade bilden, men så är det inte. På grund av algoritmer så kommer inte ens alla som följer dig få upp din bild i sitt flöde. Vi behöver alltså förstå programmering för att inte bli lurade. Ju mer kunskap vi har om algoritmerna som styr plattformarna vi är inne på, desto bättre kan vi försvara oss mot dem eller till exempel hitta kryphål för hur du kan få din bild att nå ut till flera följare. När du programmerar kan du också bli bättre på problemlösning, något som du har nytta av i andra ämnen och i vardagen. Om du skriver fel siffra i början av koden så kan det påverka en hel kedja av händelser och du måste leta upp var felet ligger. Det kan jämföras med att baka. Om det inte smakar bra så kan det hända att något gick fel under bakningen. Om bakpulvret glöms bort i början så inverkar det på hela kakan. Att programmera är kreativt. Det är lite som att göra musik eller måla en tavla eftersom du skapar någonting. Och om du redan nu vill kunna göra din egen hemsida, designa din blogg eller skapa en app, då är det programmering du ska kunna.